allihopa hit till den här unika kvällen här i Matojärvi islada i Kiruna. En kväll som kommer att gå till historien. En kväll där Börje Salming ska hyllas av Toronto här i sin hemstad Kiruna! Mötas. Respekt och stolthet. Toronto och Matojärvi. Och förstås ska vi också få se då lagen ska mötas. Kiruna AIF och Malmbergets AIF i en match. Islada. Så ni är med och värmer upp oss. Det som ni kallar ladan i Matto. Jag vet att jag har med mig Snoddas Army som ska hålla värmen med oss ikväll. Det här blir en kväll. Det blir som handen i handsken. Som smöret i pitepalten. Som som korven i korvbrödet på MPS. Det blir helt enkelt en kväll med extra allt. Och hyllningen till Börje är ju ett initiativ ifrån Toronto Maple Leafs. Börjes hyllningsflagga som har hängt i Air Canada Center har klubben nu skänkt till Matojärvi islada och Kiruna. Under kvällen ska vi förstås också få ta del av intervjuer, musik, show och andra överraskningar. Och vi börjar på en gång faktiskt. Ni ska få höra en helt nyskriven låt som är skriven till Kiruna AIF av Tony Björkenvall. Och han kommer nu att framföra den. Varsågod Tony! Stolthet och vår tradition är botten.